den första gången så möttes jag av ett fantastiskt ståtligt hus här längst ner på vändplanen. Huset hade en herrgårdsgul färg på fasaden och massa spröjsade fönster. Då tänkte jag att här behöver vi uppnå en romantisk trädgård som speglar huset. Så det har hela tiden varit målbilden här med gedigna klassiska växt- och materialval. Kunden efterfrågade en mer användarvänlig trädgård med fler vistelsytor, sittplatser, loungedel och så vidare. Utanför vardagsrummet inne i huset så har vi etablerat den mest viktiga och största terrassytan. Här har vi etablerat både en matdel, vi har en loungedel och även solstolar. För att göra terrassytan än mer hemtrevlig och intressant så har jag delat upp den i 2 olika ytor. Den ena delen består av en flammad granitsten och den andra ytan består av ett trädäck som man kan stiga upp på. Genom att göra på det här sättet så skapar man en tydlig rumsindelning på platsen, även om barriären är minimal. Och genom rumskapande element som häckar, som träd, spaljer och så vidare skapar vi ett väldigt tydligt trädgårdsrum precis i anslutning till vardagsrummet på huset. Mitt i den här stenytan så valde jag att placera en karmensita-rönn. Ett relativt litet träd som ramar in platsen på ett vackert sätt. Och har egentligen 3 stycken årstidsvärden. Från början på våren så blommar det fantastiskt i vitt. Sen under sommaren så är det egentligen bara grönt fast den har de här fantastiska små röda stjälkarna. Och sen under hösten så sprakar det helt enormt i rött. Trädgården ligger i direkt anslutning till naturen som ligger här bredvid. Därför var det viktigt för mig att skapa passager direkt ut till naturytan som familjen kan röra sig emellan. Dels genom en grind som går genom staketet, men även en liten stenpassage som går genom planteringen under ett äppelträd och ut i naturen. Målbilden har hela tiden varit att skapa en romantisk och klassisk trädgård fast med moderna inslag. Och här kommer det här staketet in som omsluter tomten. Dels är det en klassisk stil, men det bryter av med sin färg. Och färgen på staketet tar upp den kringliggande naturen. För det är ju trots allt naturen du ser från där du sitter i trädgården. Och samma sak med trädäcket, det kanske inte är ett så klassiskt och gediget materialval i sig, men det är en modern trädgård. Vilket gör att vi faktiskt vill ha ett trädäck, och då har jag också tagit ut svängarna och gjort det med en lite annorlunda form för att bryta av den lite mer strikta och klassiska stenytan. Övriga materialval då. Dels har vi en grusyta på baksidan, just för att få det här knastriga härliga ljudet som inger trygghetskänslan på tomten. Och på övriga stengångar så har vi valt att ha en granitsten som tar upp den klassiska känslan på huset. För att möta solens rörelse i trädgården så har jag också valt att placera en uteplats på framsidan av huset. Här kan man spendera tid på förmiddagarna och ta morgonkaffet, eller för den delen på eftermiddagen i skuggan. Det finns ganska generöst med planteringsytor på tomten. Här har vi också anpassat oss väldigt mycket efter hur solen rör sig. Framförallt växtvalet, att det är ett klassiskt växtmaterial med rosor, lavendel, salvia. Mellan terrassytan och gräsytan så finns det numera en slänt som tas upp av en stödmur. Stödmuren består av större granitblock, massiva granitblock med råkilad framsida. Ovanpå den här muren har man sedan placerat en större planteringsyta som är blandad då med både perenner och formklippta klot. Och det var just det här greppet jag ville ta i den här trädgården med eleganta inslag. Det som är ganska tydligt på den här platsen är de omslutande elementen. Som sagt, dels runt uteplatsen där jag sitter just nu.
Men även på framsidan med lite högre buskage och sådär, just för att det ligger en liten bilväg precis utanför staketet där. De omslutande elementen präglar också uppfarten. Här har vi placerat högre häckar som gör att man vill lämna bilarna där och sen träda in på tomten. Och de här höga häckarna gör också att det höga huset landar på platsen. För att än mer skapa det här trädgårdsrummet så har jag valt att placera en grind strax innanför parkeringsytan. Det är just för att här ska vi träda in till vår trädgård, till vår privata sfär.